skärpta villkor för anhöriginvandring och begränsade möjligheter till uppehållstillstånd av humanitära skäl. Hur nödvändigt är detta? Ja, det är en högst nödvändig del i att förändra svensk migrationspolitik som under allt för lång tid har varit generös och har lett till att allt för många sökt sig till Sverige, där vi har haft en invandring som per capita vida överstigit nivån som råder i våra grannländer och i en europeisk nivå där vi har stuckit ut och som har lett till en stor mängd problem i Sverige. Och här så blir det en del som ligger inom ramen för tidavtalet där vi ser till att vi får ett paradigmskifte för svensk migrationspolitik där vi kommer ner till de lägsta möjliga nivåerna med den mest restriktiva migrationspolitiken som är möjlig inom ramen för de åtaganden som vi har inom EU och internationella konventioner och som ska syfta till att vi ska minska antalet asylsökande till Sverige. Och att man då inte ska söka sig till Sverige heller med anhöriginvandring och genom att skärpa kravbilden ordentligt. Detta handlar mycket väl i så fall om man når de så kallade pull-effekterna till varför folk kommer till Sverige. Ja, absolut, och det kan vi se att det är någonting som har haft en medel inverkan på de svenska förutsättningarna med att det är många som har sökt sig då regelverken är mer generösa än vad som råder i våra grannländer exempelvis. Och här handlar det om att, som sagt, att minska dem och se till att de inte finns framöver. När kan vi se effekten av de här lagändringarna? Vi får se där de redan under nästa år är ju tanken att man ska kunna se skillnad på dem. Men jag tror att det finns ett stort signalvärde redan i många av de förslag som har presenterats och kommer att presenteras inom ramen för tidavtalet som syftar ju precis till samma sak, att just minska söktrycket och en tydlig signal om att det är i Sverige numera den mest restriktiva migrationspolitiken som råder inom EU. Erdogan har ju nu sagt att han vill komma in i EU och vill hjälpa Sverige. Hur ser Sverigedemokraterna på det? Ja, Sverigedemokraterna har ju alltid haft en tydlig uppfattning både dels utifrån arbetet i Europaparlamentet men även i en svensk kontext hur vi ser på ett medlemskap för Turkiet. Och det är ju en lång process till något sådant. Det finns ju redan problem med kanske den utvidgningen av EU som har gått allt för snabbt och skapat vissa problem redan med åtagen. Och där finns nog anledning att kanske i första hand utvärderats svenskt medlemskap för och vad det har givit oss och vart är vi på väg. Men där man givetvis inte ska motsäga sig samarbete i en bilateral kontext men kanske inte inom ramen för en överstatlig union.